vise cirklar och sånt har gjort kvinnans intresse för dikt så stort att hon faller för ett citat ifrån Aischylos eller Xenofon. Långt högre än Gin och Grappoho smäller en vers av Sadhol, ho ho. Och stakar du dig på en vers av Göt tar de dig för ett sannskyldigt nöt. Men den största skald som finns är ett veritabelt lejon. Det är han som världen minns som svanen från Stratford de Avon. Snacka med Shakespeare, det är modellen i år. Snacka med Shakespeare och var brud i blomning står. Om du läser någonting ur Othello tycker de du är kvick som en cello. Och om godingen tillhör det truliga bara säg som Romeo till Julia. Om du dämpar ditt rumst kilowattström blir ditt liv som en midsommarnattström. Snacka med Shakespeare så är saken biff. Snacka med Shakespeare, det är modellen i år. Snacka med Shakespeare och var brud i blomningsår. Ni får härliga nätter och dagar för hon uppför sig som ni behagar. Till det obeslutsamma och välja säg blott mitt av Kloster Ofelia. Är hon pratsjuk och bara vill snattra minns vad Anton sa till Kleopatra. Snacka med Shakespeare så är saken biff. Får jag säga det en sak? Nej, snacka med Shakespeare, det är modellen i år. Snacka med Shakespeare och var brud i blomning står. Vill hon ha koantrå till sitt fika, ja då säger du lika för lika. Om du sen på rätt sätt intervjuarna blir hon snart en av de muntra fruarna. Om på morgon din glöd är förkolnad finns i hamnet en scen med en vålnad. To be or not to bop, that's the bebop. Snacka med Shakespeare så är saken biff. Alla gånger är saken biff. Saken är ytterst biff.